Ja, hej och välkomna till ännu ett avsnitt i The Hunter med Valpskott och Friskman, eller Bored to Death. Eller Friskface. Ja, Eller ja, känd precis. barn av många namn. Här står jag och plaskar lite i vattnet och Jaha. tvättar fötterna. Vaskar under redet lite grann. Ja, precis. Ja, nej, vi är bara ute och Kryper. kryper. Ja, nej, men ja, som vanligt så här. Kollar om det finns några fräna djur man kan skjuta på. Vad finns det för olika på den här kartan, om man säger? För det är väl lite olika Nej, det är ju på. mest rådjur, va. White-tailed och mulhjortar. Lite sådana där prylar. Ja. Ingen så här big game som älg och... Nej, nej. Nej, det är det väl inte. Det är förvånansvärt få älgar här. Måste jag dessvärre erkänna. Det var någon jävla fågel. Ja. Fasan var det. Ja. Det är jag inte intresserad av. Nej. För varken du eller jag har väl fågelskott. I och för sig, vi kan ju springa nu en stund. Tills vi hittar något vettigt. Jag funderar om vi ska leta oss norrut. Och ta oss först upp på de här bergen. Yes. För det finns lite roliga jaktområden norrut. Det är spännande att utforska också. Ja, precis. Brukar du alltid köra? När var det vi gick ut nu då? Var det runt? Ja, där hittar vi ett roaming. Den är upp här. Se, det här kommer vi inte upp. Nej. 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 Får vi springa Man här. får... Vad sa du? När? Vad? Hur? Ja, när gick vi ut? Typ. Klockan nio. Klockan 9. Brukar jag alltid ta när det är hyfsat ljust, eller brukar du prova? Ja, jag testade en gång att gå ut klockan, jag tror det senaste man kunde gå ut var klockan 6 eller klockan 8 på kvällen. Och jag gjorde det och sen var det typ, hann knappt vara ute en stund. Sen bara, nu måste du slå upp ett läger om du ska fortsätta Ja, liksom. Eller så får du återvända till sugan. Jag bara, aha, okej. Okej, så man kan inte vara ute liksom hur sent som helst alltså. Nej. Men om vi typ går på huk nu. Jag har för mig att det var här uppe. Ganska nära. Om vi inte redan skrämmer bort räkan. Ja, så som vi flåsar så kanske vi har gjort det. Någonting jag måste säga är lite dåligt med det här spelet, om man säger, inte dåligt nödvändigtvis, men det är ju det här att man kan gå igenom träd och sådana där grejer. Det Ja. ser lite larvigt ut och sådär, men samtidigt, det skulle väl kräva så mycket mer av spelet också säkert, om man hade animationer för att knata över. Ja, antingen att den skulle knata över det, men man ser inte fötterna, så då har de ju löst på ett ganska enkelt sätt liksom så. Men typ när det är liksom att man går rakt igenom stora jävla grenar liksom. Då. Ja, det blir lite löjligt sådär, men Ja. samtidigt så är väl inte det big deal egentligen sådär. Nej, det är inte så här make it or break liksom. Nej, vad fan, man kan gå igenom grenar. Jag tänker aldrig spela det här spelet igen liksom. Nej. Där har vi. Åh, du står still. Fan, vänta, ta autoknappen, stäng av. Ser du nå? Ser du djuret eller? Nej, men alltså, den var ju otroligt nära scenet ljudet. Jag tror att den är uppe på kullen här, eller typ möjligtvis precis bakom. Så att upp med vapnen nu på en gång, så var redo liksom. Där ser vi ett spår i alla fall. Fast det var inte den spår. Så upp här på sten, då borde man ju nästan. Nej, det gick inte att gå upp på. Du, nu hör jag den. Där går den ju. Vad fan ser du? Där, det är till vänster. Alltså,
I höjdled med oss. Ser den? Ja. Ta den. Åh, det var headshot. Eller? Nej, kroppen. Jaha. Tror jag. Du siktar whitetail, det har varit dumme. Fan, grattis. Ja, stor. Ska vi plocka blodspår där också? Ja, man får på. Vad fan tog den väg? Gled neråt. Fan, jag är helt tappat bort det. Alltså. Alltså, det är konstigt att den ska ju vara här någonstans. Jag såg ligger här nere. Jag glömde ner ända hit. Här ligger den. Ja, där. Ja, ska du posera eller? Ja, kan jag. I lungan och höger lunga. Oh, vänster och höger lunga. Vänta, ska se. Du kan väl krypa åt det håller jag. Och sen upp med skallen lite grann så där. Så där fint. Ja. Så där. Alltså sänk det lite. Kolla åt andra hållet. Så där. Ja. Så. Ja. Ja, det var vackert. Ja, det var tredje djur nu alltså. Jaha. Ja, vi är ju storviltsägare, då får jag säga. Jaha, ja, visst är det så, visst är det så. Ja. Ja, det var ditt andra djur, i alla fall ja. I den här i inspelad stund, så att säga. Ja, precis. Så du får väl plocka nästa, tänker jag. Ja, det är inte mig emot, va? Men... Ja. Alltså, jag var ju så körde med Göra, jag bara tänkte att jag var så jävla pankålt, så att... Så fort ja. Jag såg det, jag bara... Det var så här skakigt, så bara, fan, måste skjuta. För jag sa innan till honom, bara, vi kör varannat djur eller någonting. Han bara, visst, kan vi. Och sen bara, så fort jag såg det, jag bara, jag kan inte hålla mig. Jag bara, ser honom, han bara, nej. Han bara, men då skjuter jag. Prickar du då, eller? Ja, eller ja, någon gång missar väl, men ofta så träffar jag väl. Men, alltså, man blir ju lite hetsig, det måste jag erkänna. Ja. Så. Men alltså, nu känner jag att jag har liksom lite lugn i mig, så att då kan jag lika gärna bjuda på kips, bjuda på kalkonen, så att säga. Ja. Ser jag liksom att det är ganska öppet och inte svårt att se djuret liksom. Ja, men då kan jag ta tid på mig och vänta på att du hittar det liksom. Medans liksom är det så här buskage och bara fan, alltså typ där det var ett mirakel att jag själv såg det liksom. Då är jag nog i sån som hellre tar chansen att själv ta det istället för att vänta på att du ska hitta något som jag själv knappt ser. Nej, ja, precis. Jag funderar på... Ja, vi kan springa. Så. Ja, det kan vi göra. Ska vi försöka plocka någon djur till och sen kanske byta map, eller? Ja, precis. Område. Här har vi en new trail found. Coyote. Roman. Ja, men det kan vi ta. Åt detta hållet ska vi då. Det är norrut, ja. Hittat. Mm. Då stänger vi av springförmågan. De är lite svåra, eller? Alltså, typ mina första... ja, typ när jag träffade Coyotes så var det när, liksom, när jag jagade... andra djur då. Då har de liksom bara dyker upp liksom, så att, och jag tror jag knäppit 2-3 stycken liksom. Aha. Så att de har inte varit så svåra. De lockas ut av det här mjäkljudet också, om jag har förstått rätt. Vad fan var det där för trail då? Ja, det var ju vildsvin. Ja, men det hoppar vi då. Men coyotes, de kan vara lite svåra i öppna landskap så här, om de ser. Och sen tror jag att saker och ting beror på så här, i vilken riktning vinden blåser. Och ja, för de har jävligt bra luktsinne, eller? Ja.
Det är ju liksom släktingar med björnar liksom länge tillbaka evolutionärt sett. Så att det är ju Ja. björnar och hundar om man ser så. Liksom, de har ju luktsin sin. Ja, precis. Så springer de springer i flock ganska vanligt, eller är de ensam ström? Jag tror jag har sett någon där, där borta ser jag någonting. Vart då? I den här riktningen. Det fan vad det var för någonting dock. Fortsätter att gå. Försvann ur bakom kullen om man säger. Den närmsta upp här eller där borta liksom. 2 kilometer bort. Det var något annat djur tror jag. Så att... Alltså det största problemet med det här, det är alltså spelet. Om man är ute och jagar med polare liksom. Så att det är liksom att beskriva vart man ser djur är ju skitsvårt. Ja. Och liksom, vänta. Ja, mitt coyote tracking skill level upp till level 2. Inte illa, inte illa. Det är så bra att man har achievements i en hunter-simulator liksom. Nu ska vi se det här. Jag tycker man borde ju se dem. Eller inte borde se kanske, men... Men sätt ner på knä och, eller huk liksom, och sen gör vi sådär, se om det är någon som lockas hitåt. Spännande. Ja, det är spännande förstås. Jag ser fan inte till jävla jota. Vi kryper framåt. Jag ser inte ens ett spår. Ser jag, den ska ha gått i den här riktningen. Där ser jag ett spår, men inte full spår. Massa halvspår. Det vill säga det är ett annat djur som har gått här. Och det är där som jag tror att många gånger liksom att coyotes är ju ett rovdjur då. Ett rovdjur, ja. Så att den är ju ute efter andra djur. Så att många gånger när jag spårar ett djur så har jag sett coyotespår som har fullt. Så det har liksom varit ett steg efter coyoten typ. Ja. Men vad fan försvann det där spåret då, tror jag. Ja, fördelen om man måste vara om man är ute fler också, det är att det är lättare att upptäcka spår så här, för man missar ju lätt när man går själv. Ja, ja, man kan sprida ut sig lite liksom och så där. Men samtidigt så här, typ att när man levelar upp tracking skill så tror jag att det blir lättare att se spår. Så att de kanske ligger tätare då, ja, eller? Ja, precis. Sådana saker. För ibland tycker man, oj, det var nog. Vi tar, det var mule deer. Den är nere här. I denna riktning. Ska vi plocka den eller? Ja, eller ja. För att jag tänker att den kan vara i närheten. Alltså coyoten i sig. Ser vi någonting? Det värsta är om den står i skogsdungen här, för det är ju ofta de gör det liksom. Står och trycker liksom. Knaprar på lite löv eller vad de gör. Ja, precis. Så närmar man sig så liksom står den i något mörkt parti som man inte ser. Alltså, när man ser den, det är när den springer iväg liksom. Så kan det vara. Ja, där är den. Ser du den? Och där nere. Det är en Bambi face. Ska vi ta? Eller ska jag knäppa en? Ja då. Ja, gör det nu. Fan, så jävla snabb i huvudet. Headshot.
Oh yeah. Åh, jag fick den så här, satt den ner i backen. Och så springer vi, så. Är det jag som posar då, eller? Oj, den är... Ska du dra fram den, eller? Nej, vi kör så där. Träffan i hjärnan, liksom. Inte bara i huvudet, utan även i hjärnan. Så att det är bra. Trophy shot. Det var en female. En she-male. Oh, det där blir skitbra. Kanske där. Ja, du får nästan titta neråt istället. Prova att titta rakt ner. Tittar du rakt ner nu alltså. Så, nej, du får krypa närmare. Fan. Så där, nu börjar vi likna någonting här. Ska vi göra så här? Så där. Så. Ja, är du... Vänta då. Nej, jag är inte redo. Är du inte redo? Nej. Sådär. Nu kör vi... Ja, men vänta då. Sådär. Vart det skitbra bilder. Eller ja, jag vet inte. Det vart mysko-bild, men... Det vart en bild i alla fall. Vart en bild. Oj, Ja. oj, oj. Nu. Ah! Free look. Jag bara sprang helt åt helvete håll. Ja, Ja, var det var. du X-intryckt eller? Nej. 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 Nej, för det är det som kallas free look. Ja, I jag det har här ju spelet. ändrat om det där. Jaha, okej. Okay. Här har vi med spår. Han är Vad jävla har du? fågel. Fasanjävel. Ja. Och då har vi fått upp spåret på den liksom. Vad kul. Ja, det vill vi inte ha. Ah, nu har vi kaoten där rakt framme. Vi kan springa en bit till. Coyote. Är det här spåret eller? Nej, det Nej. var ljudspår alltså. Man hörde en yla. Jaha. För att om du hör ett djur låta, då kan du också trycka på Hunter Mate och så får du upp spåret för det. Jo, men det vet jag. That I know. Inte meningen att gå in i den menyn. Jag vet inte, alltså senaste åren då har jag börjat fått några så här konstiga typ nervryckningar i händerna eller någonting så här, typ att jag typ trycker på musknappar som jag inte har tänkt att jag ska göra liksom. Så. Ja, Ja, eller i och för sig alltså det började, det var i och för sig nej, ja, under senaste 10 åren har det varit så liksom. Om man kanske har säg kört CS har det varit extra jobbigt liksom. Man bara, ja. ha fan, nej, men där sköt jag fast jag inte hade tänkt att Så skjuta liksom. itchy trigger finger. Ja, precis liksom. Där har Ja. vi spår. Ja, det är helt makalöst. Ja, det är lite synd om man missar och Den ett. roamar och i den här riktningen och är ganska nära, står där. Nej, säg inte att den är inne i någon jävla skogsparti. Alltså. Då lär det vara skitsvårt att se den. Alltså, de här skuggorna alltså. Men det är typ enligt utsagor så ska det vara svenska utvecklare utav det här spelet. Ja, men vad jag hörde så det är väl de som har gjort Just Cause och Jaha. vad heter det? Jag undrar om det. Ja, Just Cause 1 och 2. Okej. Okay. Det är inga spel jag har spelat men jag har sett liksom.
Ja, jag testade Just Cause. Jag tror det var tvåan. Mm. Eller om det var ettan, jag vet fan. Ska vi Körde stanna upp och Let's Run. kolla och se om vi ser någonting eller? Jag tar fram mitt puff, min Jag ser ett puffra. spår här, men det är ett halvspår. Går in i skogen så vi blir ett med naturen. Mm. Där ser jag ett spår. Det är ett helspår. Man blir lite så här tyst när man Ja, när man... Ja, nu ska vi smyga liksom så här så blir det. Och det är ju... Jag vet inte, det kan ju bli lite mer stämningsfullt för tittarna också. Så att det är ju absolut Absolut. inget negativt det där liksom. Ja. Det är bara, fan nu. Nu måste vi viska. Ja. Där ser jag ett spår till. Det är ett spår. Yes, där. Alltså jag kollar ju på han figgen. Han verkar ju väldigt insatt där bara. Ja, man måste ju ta hänsyn till vindriktningen och grejer man bara. Ja, jo. Som en annan bara. Ja, alltså. Så långt tänker inte jag. Nej, precis. Bara skit i vinden. Det gör Ja, men det man. kanske man kommer göra förr eller senare. Alltså man bara, man blir mer skillad på det här. Ja, nej, alltså Så. det är ju absolut inget negativt att tänka på vindriktning och sånt Nej. liksom, men samtidigt så. Jag Som det är vet, så alltså mycket andra om det intryck. blåser, alltså just nu är det ju relativt vindstilla, så det är ju skitsamma. Men det är Tänker så jag många liksom. andra intryck också att ta hänsyn till. Ja, Så att... fortfarande roaming, så att det är lugnt. För det tränade ögat kanske det... Och enligt utsagor så ska ju de här kunna attackera den också. Alltså. Ja, vildsvin också, björnar. Ja. Alltså jag har själv inte råkat ut för det, men... Du, jag ser han. Ja, jag med. Ska du få din första coyote? Fan i jäveln alltså. Ska du skjuta han då, eller? Nej, men han försvann ju bakom någonting här. Ja, då tog jag han. Fick han? Jag vet inte. Jo, jag hoppas det. Jag såg han inte när jag sköt i alla fall, men han borde ha varit bakom busken. Jo då, där ligger han. Plocka lite blodspår. Nej, det var en dropping. Och sen... Jag träffade nacken. Jag fick ju poäng för den. 38,349. Gött, gött. Ska du posa? Det blir en trophy shot va? Ja, du får Nej, posa. oj, nej. Sådär. Nej, du kan du backa ur den utan att... att han försvinner? Ja, ta escape och så att du tar bild eller? Ja, nej, det går inte eller? Nej, men ställ dig bakom den. Så får du vara med i Vänta, bilden jag ska också. ta fram puffran och sen. Inte för att det var jag som sköt, men. Nej, men det är skitsamma. Bara någon är med i bild liksom. Du simmar ur bild, Kai. Men ställ dig mer borta vid röven min. Borta vi. Ja, här borta. Röva! Och sen tittar du. Ja, jag vet inte vart du ser att jag står, men... Eller jag förstår, ja. Om du tittar mot huvudet. Sådär. Ja, fast det kolla uppåt så att man ser. Eller ska det vara The Mysterious Hunter? Som alltid kollar neråt. Så, men sådär. Kolla upp i luften. Så lite om... Lite högre. Lite högre, lite högre, lite högre. Fortsätt, fortsätt. Alltså, där ja. Nu har vi liksom... Da. Ja, det har varit skitbra. Så. Då hade vi... Ja, men... Jaha, nej, där försvann det spåret. Så, okej. Okay. Vi fortsätter norrut. Eller hur långa... hur länge har vi kört det här avsnittet? Kanske Nej, ska det är runda ingen av aning. lite. Nej, men vi rundar av det här avsnittet här nu kanske.
Ja, det kan vi göra. Så, sen så syns vi i nästa avsnitt. Och då kan vi byta plats. Vi kanske jagar lite björn och älg och sånt där. Ja, precis. Så att då har ni någonting att se fram emot. Får tacka för att ni har inte med i detta avsnittet. Och på återseende. Puss och kram. Hej. Hej.